Har du någonsin funderat på utvecklingssamtalet? Vad är den till för? Och hur gör man en bra utvecklingssamtal? Vi tänkte titta på detta nu. Den första frågan man får ställa sig när man tänker på utvecklingssamtalet tycker jag är, vad är det som egentligen ska utvecklas? Är det medarbetare? Nej. Det här tror jag är en av de stora missförstånd vi har. Utvecklingssamtalet handlar inte om att utveckla medarbetare. Det handlar om ett utvecklat samarbete mellan medarbetare och en verksamhet. Individen kanske söker personlig utveckling eller chansen att bidra till ett syfte som de tycker är jätteviktigt. Eller så kanske bara ett sätt att tjäna lite pengar för att leva ett drägligare liv. Arbetsgivaren söker individer med rätt kompetens och viljan att bidra med den kompetensen till verksamhetens syfte. Utvecklingssamtalet handlar om att skapa bättre nytta för varandra för att tillsammans uppnå verksamhetens gemensamma mål och syfte. Diskussioner om individens utveckling utgår huvudsakligen från individens bidrag till verksamheten. Men det också berör samarbete mellan individen och andra inom verksamheten och samarbete med chefen. Kom ihåg att medarbetaren har huvudansvar för sitt eget utveckling. Det betyder inte att verksamheten inte kan stödja individens utveckling. Men det är ändå individen som håller i ratten. Jag kan säga själv att jag har fått gå många påkostade utbildningar under mitt yrkesliv och fått uppleva många häftiga saker. Men det har nästan alltid varit på mitt eget initiativ. Och många gånger har jag fått tjata till mig saker och ting. Så verksamheten har inte varit emot att stödja mig i min utveckling. Men initiativet har hela tiden ligget hos mig. Utvecklingssamtalet ska inte heller ses som någon alternativ till terapi. Det handlar inte om personligheter. Utvecklingssamtalet handlar om beteende och aktiviteter. Det bör inte framkomma heller några överraskningar i utvecklingssamtalet. Utvecklingssamtalet ska inte vara en ersättning för löpande och närvarande kommunikation mellan chef och medarbetare. Jag kommer ihåg en gång, jag hade arbetat för en chef i flera år. Jag gick till honom och jag sa, vet du, vi har jobbat ihop länge. Och jag bara nyfiken, tycker du att jag gör ett bra jobb? Och han tittade på mig och han sa, Kelly, jag vet att jag inte är bra på att ge beröm. Men jag är väldigt bra på att ge kritik. Så om du inte har hört någonting så är det bra. Det är kanske inte det optimala sättet att bedriva en utvecklingssamtal. Nu tänkte jag gå igenom ett par mallar som vi använder på Astercon. Som jag tror kan vara till stor hjälp för er att skapa bra och meningsfulla utvecklingssamtal. Jag tänker först gå igenom en mer traditionell mall för en utvecklingssamtal. Men ändå några intressanta vinklar. Och den första delen av den här mallen tittar på en tillbakablick. På vilket sätt har samarbetet fungerat och vad som har fungerat bra och vad som kanske inte har fungerat lika bra. Och för det som inte har fungerat så bra, är det någonting vi kan göra åt det? Sedan flyttar vi till en del av utvecklingssamtalet som är fokuserad mer på nuläget. Och då nuläget just när det gäller arbetsinnehåll och arbetsmiljö. Jag brukar börja med att prata om vilka arbetsuppgifter medarbetaren tycker är roligast och mest utvecklande. Och vilka arbetsuppgifter tycker de minst om. Här brukar vi också prata om vad som känns viktigt och angeläget för medarbetare. För vi vet att medarbetare som känner att deras arbete är viktigt och fyller ett viktigt syfte är mer engagerad. Låt medarbetaren formulera i egna ord det som de tycker är viktigt med sitt arbete. Fråga medarbetaren vad de är bäst på och om de får använda dessa färdigheter varje dag i sitt arbete. Den här typen av frågor hjälper att bygga en förståelse för individens engagemang och deras kompetenser i förhållande till arbetet. Men det också ger dig som chef möjlighet att komma med egna kommentarer och reflektioner om individens kompetens i förhållande till arbetet. En annan viktig del av det här med nuläget när det gäller just arbetsinnehåll och arbetsmiljö handlar om hur det fungerar med andra. Hur fungerar det med kollegor, kunder, andra intressenter som medarbetaren har att göra med i sitt dagliga arbete. Och kanske inte minst hur det fungerar med dig som chef.
Här får du också möjlighet som chef att komma tillbaka med dina egna synpunkter och kommentarer. Kom ihåg, det här är inte rätt tillfälle att droppa en bomb. Här är inte rätt tillfälle att komma med chockerande, uppseendeväckande nyheter som medarbetaren inte rimligtvis redan kände till. Skulle det vara så att det finns konkreta och jobbiga budskap som måste tas, de ska tas löpande i tid när problemen uppstår. De ska man inte spara på tills det är utvecklingssamtalet. Så nu har vi gått igenom en hel del frågor runt just arbetsinnehåll och arbetsmiljö. Så då kommer vi till en annan nulägesperspektiv som tittar på nuläget när det gäller mål. Hur ser målen ut för gruppen, för den team som medarbetarna är delaktiga i? Och hur ser målen ut för individen själv? Har individen rätt kompetenser och rätt förutsättningar för att klara av målen? Finns det resurser? Här pratar vi om allt som rör målen och individens möjlighet att kunna uppnå dem. Finns det en individuell utvecklingsplan för hur individen ska kunna uppnå de här målen? Och finns det en klar koppling mellan individens målen och verksamhetens mål? Ibland kan det handla att man har tydliga mål för individen, men det är inte klart för individen hur dessa mål bidrar till helheten. Nu kommer vi till den delen av utvecklingssamtalet som berör konkret återkoppling till chefen. Det är naturligtvis helt okej att när som helst genom utvecklingssamtalet ge återkoppling till varandra. Men det finns en viktig punkt att ha en avdelning i utvecklingssamtalet som är fokuserad på medarbetarens återkoppling till dig som chef. Frågor som jag brukar inkludera handlar om lyssnande. Hur väl uppfattar individen att du lyssnar på dem? Det här med beslutsfattande. Tycker de att du fattar beslut när beslut behöver fattas? Och något väldigt närbesläktat, det här med delegerande. Delegerar du beslut? Och om du delegerar besluten, ger du full mandat och alla resurser och förutsättningar för att klara av de här besluten som individer ska ta? Hur är du som kommunikatör? Är din kommunikation tydlig och begriplig? Kommunicerar du ofta eller sällan? Sedan kommer vi till det där med uppföljning. Är du bra på uppföljning? Är du konsekvent med din uppföljning? Jag har ofta sagt att det vi inte följer upp får vi inte. Jag hade en chef en gång i en utvecklingssamtal som sa: Kelly, jag tycker inte att du gör som jag säger. Och jag sa: nej, det gör jag väl inte. Jag sa: du säger väldigt många saker. Och jag skulle aldrig kunna klara av att sätta igång min verksamhet med att genomföra allt som du hittar på. Så jag brukar vänta och se om du återkommer med det. Om du börjar följa upp, om du börjar fråga mig 2, 3, 4 gånger hur det går med den frågan, då börjar jag ta det som en signal att jag borde göra någonting åt det. Men om du bara nämner någonting en gång i ett möte eller ännu värre när vi går förbi varandra i kontoret, så kommer jag inte göra någonting med det. Och han tittar på mig och skrattar lite och så gick vi vidare i samtalet. Så det är viktigt att vi har en bra uppföljning, både för individerna att förstå vad som är prioriterat och viktigt, och för att du ska uppnå de mål som du själv har satt som chef. Sen kommer vi till det här med närvaro. Är du närvarande? Är du synlig? När jag blev chef för Telia Mobile för många år sedan så såg jag någonting i vår medarbetarenkät. Det visade sig att ju högre chef man var, ju mindre förtroende medarbetarna hade för dig. Men också att ju högre chef man var, ju mindre synlig eller närvarande tyckte de att du var. Och jag tänkte, förmodligen har de här två saker att göra med varandra. Jag menar, man ser den närmaste chefen rätt så ofta. Och man vet att han eller hon inte är perfekt på något sätt, men de är ganska bra. Däremot, de högre chefer, de ser man aldrig. Och det kommer otydliga, obegripliga beslut från högre ledningen. Och då måste man dra slutsats om att de inte är kloka. Så jag tänkte, Kelly, du kan nog inte bli så mycket bättre chef i morgonbitti än du är idag. Men hur bra eller dålig du än är så kan du ta mig tusen vara synlig. Så jag började jobba jättehårt med synligheten. Och vara synlig, närvarande,
i alla möjliga läger, använde alla våra medier. Vi hade en intern webb-tv-kanal på vår internet och jag ordnade pubkvällar på alla ställen där jag hade personal. Och allt detta som jag jobbar med, synlighet och närvaro, så ökade medarbetarnas förtroende för högre ledning. Det visade sig att jag behövde inte fatta klokare beslut än mina företrädare. Jag behövde bara vara synlig och närvarande. Det är en jätteviktig poäng. Och någonting som jag tycker vi ska alltid ta upp i medarbetarsamtal. Till sist så ska det lämnas utrymme för diskussion om övriga synpunkter som vi inte har tagit upp. Det kan vara lite allt möjligt som det som chef eller medarbetaren behöver diskutera. Sedan går vi vidare till en utvecklingsplan. Allt det här ska inte bara vara löst diskussioner. Det ska mynna ut i konkret plan, konkreta aktiviteter som vi kan genomföra. Så vi summerar de aktiviteter. Det kan vara att vi kommer upp med förslag på utbildningsinsatser som ska göras. Eller att medarbetaren ska få tillfället att prova nya arbetsuppgifter. Eller ta ett större ansvar i något sammanhang. Allt det här ska beskrivas tillsammans med de vanliga mål som individen och verksamheten ska uppnå under den närmaste planeringshorisont. Sätt upp kortsiktiga mål, det vill säga mål som är mellan 1 och 6 månader. Beskriv dem konkret, sätt ett datum när de ska vara klar och följ upp det. Sen gör man samma sak med mer långsiktiga mål, det vill säga mål som är över 1 år. Beskriv vad det är för mål, sätt upp en tid när de ska uppnås och ha en kontinuerlig uppföljning för att se hur väl det går och om det behövs extra insatser för att uppnå de här målen. Så det här är en kortfattad summering av en ganska traditionell och väldigt funktionell mall för utvecklingssamtal. Nu tänkte jag gå in i en annan mall för utvecklingssamtal som bygger på forskning runt motivation.